Den 22 mars 1875 föds den lilla gossen Filip Nordlund i utkanten av Säters stad av pigan Anna-Lisa Fritz Jansdotter. Filip föds som oäkting, det vill säga utom äktenskap. Nordlund har en äldre dövstum bror vid namn Joel och två yngre bröder vid namn Erik och Rickard. Vid 6 års ålder, 1881, flyttar familjen till Falun där Filip går i skolan, men som endast varar i 4 år. Filip är av orolig karaktär och rymmer hemifrån som 11-åring tillsammans med en likasinnad, föräldralös skolkamrat. Eftersom Nordlund var storväxt så kunde han, trots sin ringa ålder, lyckas få en anställning som sågverksarbetare i Korsnäs. Nordlund behåller sitt jobb i 1,5 år innan han bestämmer sig för att förfalska en räkning från sin arbetsgivare och få därefter sparken. Föräldrarna hade vid denna tidpunkt flyttat till Gävle, dit också Filip söker sig en dag. Det var nu hans liv som fängelsekund började. År 1891, 16 år gammal, döms Nordlund för stöld till 3 års fängelse som han avtjänar på länsfängelset i Malmö. Redan tidigare hade Nordlund avtjänat 4 månaders fängelse för bland annat höststöld. 1895 och 20 år gammal döms Nordlund för diverse brott till 3 års frihetsberövande och 3 års förlust av medborgerligt förtroende. I början av 1896 förs Nordlund till Långholmen där han skrivs in som straffånge nummer 2. På Långholmen sitter nu Nordlund i drygt 4 år och enligt honom själv är det här som planerna för framtiden börjar ta form. 3 veckor efter sin frigivning återvänder Nordlund till Gävle med hjälp av sin yngre bror som vid detta tillfälle bor i Stockholm och har ett mer ordnat liv. Året är 1900 och onsdagen den 16 maj klockan 19.00 avgår ångaren prins Karl från Arboga med destination Stockholm. Ombord finns ett 20-tal passagerare. Bland dem finns 25-åriga Johan Filip Nordlund där han knappt en månad tidigare släppts från Långholmens fängelse. Nordlund planerar nu ett stort rån som kunde göra så att han kan leva ett flott och ett rikt liv framöver. Beväpnad med revolver, kniv och ammunition planerar Nordlund att rånmörda alla ombord på prins Karl och därefter sätta eld på ångaren för att undanröja alla bevis. När prins Karl passerade Torshälla och mörkret fallit över båten och de flesta av passagerarna gått och lagt sig i sina hytter skrider Filip Nordlund till verket. Klockan har hunnit blivit runt 00:30 på natten när han smyger sig på sitt första offer bakifrån. Kapten Olof Rönnholm genom att höja sin dolk och hugger kaptenen i ryggen tills kaptenen faller ned död på golvet. För att kunna arbeta ostört låser Nordlund dörren till rökkupén på andra däck samt även dörren till aktersalongen. I rökkupén sitter 4 män och spelar kort och i aktersalongen finns ytterligare 3 personer. Nordlund beger sig till mellandäck där han med full kraft stöter kniven sin i den sovande drängen, 19-åriga Julius Åkerlind. Nordlund fortsätter sin färd på båten och ser passageraren Lovisa Karlsson sittandes med sitt sovande barn i famnen. Nordlund går fram och hugger Lovisa besinningslöst i bröstet så att kniven fastnar och bladet på kniven går av. Kreaturshandlaren Lars-Erik Falk hör Lovisas skrik och springer för att hjälpa henne. Nordlund plockar nu fram sin laddade revolver och siktar mot Falk och trycker av. Skottet träffar honom i huvudet. Falk segar ihop och faller mot golvet. Slaktaren Carl Henrik Holmer från Kungsör ser vad som händer och försöker stoppa Nordlund. Nordlund lyfter sin revolver igen och trycker av. Skottet träffar Holmer i bröstet och Holmer faller ihop direkt. Nordlund återvänder nu till rökkupén där han krossar ett fönster och skjuter vilt in i kupén. Flera av kortspelarna träffas av Nordlunds flygande kulor. Styrman Hellström hade enorm tur att kulan han blev träffad av träffar ett metallspänne i sin väst och överlever därför mirakulöst. Kaoset var nu fullständigt ombord.
Överallt låg döda och sårade människor. Blodet flöt på däcksplankorna. Andra fartyg som fanns i närheten förstod att allt inte stod rätt till ombord på Prins Karl och styrde upp mot den drivande ångaren. Ångaren Köping är först på plats, men tvingas dock gira undan då Nordlund beskjuter båten med flera skott. Nordlund inser att han måste ge sig av. Han sjösätter livbåten och ror i skydd av mörkret mot Tidö. Med sig har han kapten Rönnholms plånbok som innehåller 845 riksdaler, vilket hade motsvarat 49 245 kronor idag. Däremot hinner Nordlund inte, som planerat, att sätta eld på fartyget. Kvar ombord lämnar Nordlund 4 döda och 9 svårt sårade. När Nordlund kommer i land tar han sig till Strömsholm. Härifrån tar han tåget till Eskilstuna, dit han anländer klockan 08.18. Väl i Eskilstuna köper han nya kläder på G. Rydströms manufaktur och fortsätter därefter till J.A. Jonsson för att köpa nya skor. När Nordlund är i skoaffären kommer en tidningspojke med ett extra nummer av Eskilstuna-kuriren. I tidningen läser Nordlund om det fruktansvärda som hänt på ångaren SS Prins Karl. Både Nordlund och expediten talar om det förfärliga som hänt. Nordlund betalar för sina skor och ger sig av. Expediten anar dock oro och kontaktar länsman kring sina iakttagelser. Nordlund blir nervös och inser att han måste bort från stan. Han tar en droska på torget och beordrar kusken, O. Stenman, att köra utåt landet vart som helst. Kusken kör honom till Skogsarps station där Nordlund planerar att ta nästa tåg till Oxelösund. Samtidigt har polisen i Eskilstuna kopplat ihop Nordlund med den främling som tidigare handlade skor. Personalen på Skogstorp station får nu order om att hålla avgången på tåget så länge som möjligt. Konstaplarna Öfling, Brolin och Fröst beger sig samtidigt till Skogstorp för att fånga Nordlund. När de civilklädda poliserna väl kommer till stationen finner de Nordlund i andra klassens väntsal. De går in i väntsalen och låtsas vara resenärer. Öfling slänger sig över Nordlund och skriker: "Nu är du min!" I tumultet som uppstår lyckas Nordlund få fram sin pistol som har riktat mot Öflings mage. Poliskonstapeln är dock den starkare och lyckas slå pistolen ur Nordlunds hand. Gemensamt brottar de 3 konstaplarna ned Nordlund på golvet. Nordlund svarar polisman: "Detta var min hämnd på mänskligheten och tur för er att inte jag kom med tåget, för då hade många fler dött." I förhör om natten på Prins Karl visar mördaren ingen ånger utan uttrycker istället sin besvikelse över att han inte lyckades döda fler människor. Någon ånger visar Nordlund aldrig. Johan Philip Nordlund blir häktad för massmordet i maj 1900 och sitter fängslad i Västerås. Nordlund vet att han kommer att dömas till döden och planerar nu att försöka fly från rättvisan. Nordlund börjar planera sin flykt genom att övermanna fångvaktarna. Nordlund lyckas få tag på en avbruten hasp som tillhör ett rör från järnsängen i cellen. Med hjälp av stenar från rastgården lyckas Nordlund slipa haspen sylvass utan att någon märker det. Den 18 juli ser Nordlund sin chans och försöker ta sig ut. När de 2 fångvaktarna öppnar Nordlunds cell hoppar han på den första vakten och hugger rakt under ögat samt i nacken och den andra i höger öga med haspen sin. Flera fångvaktare kommer till undsättning och Nordlund blir övermannad och flyktförsöket misslyckas. I Västerås rådhusrätt den 14 augusti 1900 döms Johan Philip för rån, 5 mord och 8 mordförsök. För mordförsök på fängelsevaktmästaren Per Pettersson, vaktkonstapeln Carl Julius Karlsson, skall för alla sina ovannämnda förbrytelser i en bot mista livet och för alltid vara förlustig medborgerligt förtroende. Nordlund hade möjlighet att ansöka om nåd, men utnyttjade aldrig denna. Däremot skrev han ett brev till rätten om att han ansåg att han blivit felaktigt dömd för rån av personer han aldrig försökt råna. Högsta domstolen meddelade i sitt utslag den 13 november år 1900 att detta var utan avseende och att hovrättens dom var lagligen grundad. I väntan på avrättningen fick han besök av både sin mor och pastor August Hylander som var fängelsepräst på Långholmen flertalet gånger. Det sista brevet till sin familj skriver Nordlund den 5 december där han berättar att han sökt Herrens förlåtelse för sina synder. Den 10 december
förs Johan Filip Nordlund ut på fängelsegården vid Västerås länsfängelse. Efter att länsnotarien har läst upp domen och med förbundna ögon förs Nordlund till stupstocken med fängelsedirektören och fängelsepredikanten på var sida av sig. Mördaren ber en bön och sjunger en psalm innan skarprättare A.G. Dahlman höjer sin bila. Handbilan faller och skiljer Nordlunds huvud från hans kropp. Nordlund blir således den sista som avrättas med handbila i Sverige. Då Nordlunds familj och efterlevande tog emot kroppen kom Nordlund att till skillnad från många andra avrättade fångar att begravas i vigd jord. Detta hade blivit lagligt först under 1860-talet och även efter detta var det ovanligt att så blev fallet.